Välkomna till Nyre pastorats gudstjänst denna andra söndagen i fastetiden. Vi befinner oss idag i Örsjö kyrka. Efter klockringningen så kommer vi att sjunga psalm 722, en kanske inte jättevälkänd psalm av Lina Sandell, men den är fin. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Tack Gud för att du finns här mitt ibland oss. Att du är med oss var vi än är. Att du lyssnar på våra böners rop. Ser vår kämpande tro. Amen. Ja, Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap, ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner dig och mig vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Och till denna vår kärleksfulla Herre får vi återigen komma med rop om förbarmande och barmhärtighet. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig över oss. Kristus, förbarma dig över oss. Kristus, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig över oss. Herren är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Gud, du som möter oss med välsignelse och helar oss när vi söker dig, gör oss uthålliga i hoppet, hängivna i kärleken och fasta i tron. I Jesu namn. Amen. Innan vi lyssnar på en sång så ska vi lyssna till den gammaltestamentliga läsningen hämtat ur första Moseboks 32 kapitel. Det är Jakob vi ska möta under en nattlig kamp. Under natten steg Jakob upp, tog med sig sina båda hustrur, sina båda slavinnor och sina 11 söner och gick över Jabbok vid vadstället. Han lät dem gå över floden och lät föra över allt som tillhörde honom. Jakob blev ensam kvar. Då brottades en man med honom tills dagen grydde. När han såg att han inte kunde besegra Jakob slog han till honom på höftbenet så att höften gick ur led när de brottades med varandra. Släpp mig, sade mannen. Dagen gryr. Men Jakob svarade: jag släpper dig inte förrän du välsignar mig. Han frågade honom: vad är ditt namn? Jakob, svarade han. Då sade han: ditt namn ska inte längre vara Jakob utan Israel. Ty du har kämpat mot Gud och människor och segrat. Jakob bad honom: låt mig få veta ditt namn. Han svarade: varför frågar du om mitt namn? Och han välsignade honom där. Jakob kallade platsen Penuel. Ty, sade han, jag såg Gud ansikte mot ansikte och ändå skonades mitt liv. När han lämnade Penuel såg han solen gå upp
och han haltade på grund av sin skadade höft. Så lyder Herrens ord. Läsning från andra Korinthierbrevet, det sjätte kapitlet. Som Guds medhjälpare uppmanar jag er att inte kasta bort den nåd ni tar emot från Gud. Han säger ju, jag bönhörde dig när stunden var inne. Jag hjälpte dig på frälsningens dag. Nu är den rätta stunden. Nu är frälsningens dag. Jag vill inte vara till anstöt för någon. Ingen ska kunna anmärka på min tjänst. Som Guds tjänare visar jag på allt sätt vad jag duger till. Med stor uthållighet, under påfrestningar, trångmål och nöd. Under prygel, fångenskap och upplopp. Under möda, vaka och svält. Med renhet, kunskap, tålamod och godhet. Med helig ande. Uppriktig kärlek. Sanningens ord och Guds kraft. Med rättfärdighetens vapen till anfall och försvar. I ära och vanära. Med dåligt rykte och gott rykte. Jag kallas villolärare men säger sanningen. Jag är misskänd men ändå erkänd. Jag är nära döden men ändå lever jag. Tuktad men inte till döds, plågad men alltid glad. Jag är fattig men gör många rika. Jag har ingenting men äger allt. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Så får vi sjunga en psalm tillsammans,
Det är nummer 265. Vi sjunger vers 1 till och med 2 och den femte versen. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver även evangelisten Sankt Matteus. Från Genesaret drog sig Jesus undan till området kring Tyros och Sidon. En kananeisk kvinna från dessa trakter mötte honom och ropade: Herre, Davids son, förbarma dig över mig. Min dotter plågas svårt av en demon. Han gav henne inget svar. Då gick hans lärjungar fram och bad honom: Säg åt henne att ge sig iväg. Hon går ju bakom oss och ropar. Han svarade: Jag har inte blivit sänd till andra än de förlorade fåren av Israels folk. Men hon kom och föll där för honom och sade: Herre, hjälp mig. Han svarade: Det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Nej, Herre, sade hon. Men hundarna äter ju smulorna som faller från deras herrars bord.
Då sade Jesus till henne: Kvinna, din tro är stark. Det ska bli som du vill. Och från den stunden var hennes dotter frisk. Så lyder det heliga evangeliet. Temat idag, den kämpande tron. Det säger något just om trons väsen. Det är inget som är statiskt, stillastående, utan tron lever, den kämpar, den klagar, den jublar. Och vi möter det här i texterna idag. Jag vill börja med den gammaltestamentliga texten som Ami läste. Visst är den lite undlig. Den 3500 år gamla texten om patriarken Jakob som brottas med en man som verkar vara rädd för gryningen och ljuset. Släpp mig, för dagen gryr, sa mannen. Mannen kunde inte besegra Jakob, så han gav honom ett slag på höften. Men Jakob höll i och bad mannen, som inte ville säga sitt namn, välsigna honom. Och Jakob fick ett nytt namn, Israel. Det betyder att kämpa med Gud. Och så säger Jakob i slutet av texten att han såg Gud ansikte mot ansikte. Hur ska vi tackla en sån här berättelse? Ja, vi får göra, tänker jag, som vi alltid bör göra. Vi ska leta efter poängerna i texten. Lyssna till vad Guds ande säger till oss. Och vi ber: hjälp oss, helige ande. Öppna våra sinnen för ditt tilltal. Och jag tänker, ensam kvar. Har du blivit det någon gång? Du kanske inte har mist allt, men kanske nära och kära som stått dig varmt om hjärtat. Och kanske har lämnat dig kvar med en känsla av ensamhet på ett eller annat sätt. Och du har kanske sagt som man kan säga: nu är det bara du och jag, Herre. Jakob var ensam kvar. Allt som tillhörde honom hade förts över floden. Fyra kvinnor som han hade barn med. Ja, alla de 11 barnen och hans egendom. Han var på hemväg efter många år. Han oroade sig säkert också för ett möte med sin bror Esau. Och så genomgick han en kamp i natten. Och vi är många som likt Jakob kämpat med Gud i det sömnlösa nattmörkret. Vi har sagt: Gud, gör någonting. Varför lät du detta hända? Eller hur ska det gå? När livet bjuder motgång, när bönen inte verkar nå fram, när vägar som förut var öppna stängs, då börjar brottningen. Brottningen med Gud. Så har vi också många som kan dela Jakobs erfarenhet av att välsignelse kan komma ur dessa svåra stunder som verkar peka åt ett annat håll. För Jakob var det en kamp som medan den pågick verkar vara en kamp på liv och död. Men den slutar ju med välsignelse. Och solen gick upp. Det är när vi ser tillbaka på händelser i vårt liv som vi ofta kan se att det kom just en märklig välsignelse ur motgången och besvikelsen. En ny syn på Gud, en ny kraft i relationen. Men vi kan likt Jakob få bära på stukade höfter. Du har kämpat med Gud
och människor och vunnit seger, fick Jakob höra. Och det är lite märkligt att Gud framträder som en motståndare. Och så kan det är liksom det kristna folket genom tidernas upplevelse att Gud kan uppleva så som den fördolde guden som vi inte ser, som vi inte förstår, som inte säger sitt namn. Men Jakob håller ut i kampen. Jag släpper dig inte, Gud. Jag släpper dig inte. Men mindre än att du välsignar mig. Denna uthållighet har en tydlig parallell i evangelietexten. Det var en kananeisk kvinna, en icke-judisk kvinna som ropade till Jesus att han skulle förbarma sig över henne och hennes dotter som plågades av en demon. Och Jesus, han svarade henne inte först. Det kan kännas igen. Vi märker inget svar. Men hon fortsatte, hon kom, föll ner för Jesu fötter, sa Herre hjälp mig och argumenterade med Jesus. Och så gav hennes envishet resultat kan vi säga. Kvinna, din tro är stark, sa Jesus, det ska bli som du vill. Och vi konstaterar alltså en stark tro. Det är en tro som håller ut. En stark tro håller ut även när det inte får det det ber om eller önskar från början. Det går i linje med Jesu övriga undervisning. Bulta. Fortsätt bulta. Fortsätt bulta på dörren. Och det ska öppnas för dig till slut. En del av andens frukt, det är just uthållighet. Så låt oss be om den. Och Paulus i episteltexten idag pratar om den mycket. Så kanske någon, kanske du som lyssnar eller ser det här tänker, ja, så ännu mera kamp. Alltså jag orkar inte mer. Det har varit så mycket nu, mycket det här året som har varit och mycket i mitt liv. Jag orkar inte kämpa mer. Då tror jag Guds ande viskar att vara uthållig. Det betyder att i prövningen och kampen bära fram sin svaghet inför Gud. Att bära fram sin längtan gång på gång. Jesus, Gud, ta hand om mig. Det är att falla ner för Jesu fötter som kvinnan gjorde och säga hjälp mig, Jesus. Det är att vara uthållig. Inte att själv åstadkomma saker och ting. Men att hålla kvar sin gudsrelation. Att säga hjälp mig, Jesus. I nattens mörker. Eller i dagens ljus. Hjälp mig. I en psalm så läser vi och sjunger. När min tanke tvivelstrött, obetvingligt motstånd mött. Och ej mera mäktar strid, innesluten i din frid. Eller i en sång vi kommer att sjunga om en stund. Mina döda timmar bär jag fram till dig. Inför dina ögon låt dem bli till liv. Det är tro. Den kämpande trons innersta kärna är just vila. Vi kan släppa taget, för Gud gör det inte. Och tydligast blir detta i dopets nåd, i nattvardens bordets, i nådens nattvardsbord. Där det blir tydligt att det är Gud som har gjort allt för oss. Som avslutning på min predikan så, när jag tänkte på det här igår kväll, så dök det upp en gammal sång vi sjöng när jag var ungdom som var tonsatt ur
Från Psaltaren 40. Den går så här. Stadigt förbidade jag Herren. Han böjde sig till mig och hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop, ur den djupa dyn. Han ställde mina fötter på en klippa. Han gjorde mina steg fasta. Han lade i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Tack Gud för att du aldrig överger oss. Hjälp oss att hålla ut i tro och överlåtelse till dig. Amen. Vi får så tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 521. 521. I'm not afraid.
ska gå över i bön, bönens avdelning. Vi kommer att börja med en syndabekännelse och bön om förlåtelse till vår gode Gud som vill möta oss med kärlek, med förlåtelse, med upprättelse. Vi ska lyssna till en fin sång, Mörkret skall förgå. Och därefter så kommer jag och kantor Kerstin Jonsson att sjunga litanian. Det är psalm 700:1, och där kan man vara med i bönesvaren. En gammal böneform som vi använder i kyrkorna ibland. Den här stammar från slutet av 1800-talet. Och vi kan ju känna igen oss i orden som kan kännas gamla ibland, men för pest och hungersnöd. Och vi ber sen vid ljusbäraren för våra nära och kära och Herrens bön. Men först alltså, låt oss komma inför vår Gud och be om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss tacka. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus vår Herre. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Thank you.
evige allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du heliga ande. Förbarma dig över oss. Var oss nådig. Alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond, bråd, för den eviga döden. Bevara oss, milde Herre Gud, genom din heliga födelse, genom ditt korus och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Gud, vi arma syndare beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Hör oss, milde Herre Gud. Att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt fosterland, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Hör oss, milde Herre Gud, att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som bär i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Hör oss, milde Herre Gud. Herre allsmäktige Gud, du som hör dig botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi i vår nöd bär fram, och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss
Gud, välsigna vår stad och alla som bor och verkar här. Tack för vårt pastorat, våra barn och ungdomar. Och tack för de gränslösa möjligheter som du har gett varje människa. Vi ber för dem av oss som lever i oro och ängslan. För hemlösa, arbetslösa, permitterade och varslade. Tack för människor vi kommer att möta eller på annat sätt stå i kontakt med idag. Ge oss styrka att mitt i det svåra få ana ljuset och hopp. Som bär. Amen. Låt oss be tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Slutsalmen är psalm nummer 86. Thank you.
öppna era hjärtan för Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Kantor Kerstin Karlsson som spelade på Sludium. František Xavier Brixie var det som hade gjort det här stycket och han kallas tydligen för Tjeckiens Mozart. Kan ni lägga på minnet 1700-tals musik här i Örsjö kyrka idag. Jag heter Göran Madeland som har lett den här gudstjänsten, predikat. Vi har varit många som hjälpts åt från vårt arbetslag. Tekniker har varit William Hård av Segerstad. Innan vi avslutar denna sändning vill jag påminna om att gärna ge en kollekt. Vi är inne i fastans tid, fastinsamlingen till akt. Swisha gärna till 900 1223. 900 1223. Så skickar du en välbehövlig gåva till hjälparbete genom Svenska kyrkan. Låt oss så gå i frid och tjäna Herren med glädje.